Det var en gång en sjöman som hette Jimmy. Han ville segla. Men vart vill du segla då, sjömannen Jimmy? Ja, men då seglar vi dit. Sjömannen Jimmy bestämde sig för att ligga och samtidigt styra båten. Han klunkade i sig två whisky. Men vill du inte åt det hållet? Jimmy kliade sig i huvudet. Sjömannen Jimmy bestämde sig för att pissa. Tillfälligt avbrott. Det tyckte sjömannen Jimmy var härligt. Sjökaptenen Jimmy tyckte han såg en snygg tjej i havet. Sjökaptenen Jimmy ramlade tyvärr i havet. Slut.